Ja, vill du tala om var vi ska någonstans? Vad är det mitt i vintern? Tror du att det är inomhus, va? Ja. Annars har det blivit jättekallt ju. Eller hur? Mina fjärna, ska du simma eller? Ja. Simma? Här är mamma och Noah, ser du? Kom! Vi kan testa vattenrutschkanan, Noah. Här är det kallt. Snöt ju. Snöt ju. Och denna var... Herregud, vad varmt det var! Herregud, vad varmt! Ah, pappa kan inte sitta här, det är så varmt! Jag kan sitta! Jag kan inte få sitta här, det är så varmt! Va? Inga krokodiler har du? Nej, inga krokodiler. Vi är på upptäcktsfärd. Är det någon som är med mig här bak? Ja, det är Noah! Bra. Bra, bra, bra! Då håller jag dig! Det är party! Premiär i Tegefäll där vi bor. Ja. Första gången i denna liften. Idag är det... Nej, femte gången sen. To decide that the things that I tried will ruin my life just to get high on. When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself this time. Step from the road to the sea to the sky, and I do believe that we rely on. When I lay it on, come get to play it on, all my life to sacrifice. Hey. Jag har fått sova gott. Nu var jag åka på. Jag tycker det är skitroligt. Det tycker vi också. Det är roligt att hon tycker det är roligt. Hej världens minsta snowboardåkare. 11 månader gammal Odd. Stå på snowboard innan du kan stå ordentligt. Hej tjejen. Då åker vi! Då åker vi! Hej. Idag är det julaftonsmorgon. Eller hur? Och Noah får öppna några paket innan frukost. Det är en bok om din kropp. Den har jag önskat mig. Det har du. Vill du hjälpa Odd med denna då? Jättemycket pyrar, men det spelar inte så mycket roll. Det är ändå lite skogssnowboardåkning. Idag är det den 1 januari 2020 och det är surf på Kallsjön, har jag blivit hitlurad. Så det är väl dags att bara hoppa i helt enkelt, eller hur? Noah? Nej, inte än. Inte än, vi letar.
Vad ska vi leta efter? Den som heter Djungelhuset. Jag ser det! Där. Bakom Odi. Där borta. Ser du det? Bakom dig, Odi. Ha, hej! Bakom dig. Hej! Hej, Odi! Hej! Hej! Hej, säger Odi. Vad gör man när man åker? 1, 2, 3. Kom då! Och dyker du eller? Och så fortsätt en våning till. Och där är ruskanan rätt fram. Ja, åker vi. Vad kör du för något? Kör du bil? Tutut! Come to decide that the things that I tried were in my life just to get high on. When I sit alone, come get a little known. 4 januari idag. Har precis surfat på Kallsjön. Nu har det dött av lite. Det är lite svårt att ha med GoPro'n ut i vattnet, så det blir ingen film därifrån. Det var kallt, kan jag säga. Noah leker med Oddi. Vad gör Oddi då? Pappa äger ut och skorkar snö. Helt riktigt. Men vi har inga att filma. Knäcker du? Du är nöjd? Vad ska du göra, Noah? Ska du jaga pappa? Ja. Är du med då? Yeah. Du får köra bort hit och så här är jag. Här kommer Noah. Och så får du svänga sen då. Bra! Jag kör väl lite skogen här på sidan nu, Jordi. The more I see, the less I know, the more I like to let it go. Hey, oh, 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 oh. Deep beneath the cover of another perfect wonder where it's so vi är lite på äventyr, eller hur? 5 kilometer med fjällpulka av snowracer. Pappa, ja? Vad har du i den ryggsäcken? I ryggsäcken har jag åkpåsen till dig för att du blir kall. Som att det tar mer blöja och våtservetter. Mer? Jag vet inte. Vet du? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Oddi. Idag är det Odds födelsedag. Ett år gammal. Och mormor och morfar är på besök. Oj, massa paket och Noah får givetvis också paket på årets födelsedag, eller hur Noah? Och de är till dig nu. Kolla det, va? Det var det roligaste pappret. Är det ett stort, Tommy? Ja. Varför du har spelat på födelsedag? Oj, kolla. Ett duftigt tom.